Erika Mattsson, biträdande rektor på Kronanskolan, delar ut näktergalstatyer till elever från Kronanskolan. Här får du en ljus fågel och du får en mörk fågel. Anledningen är att elever från Kronanskolan och mentorer vid Högskolan Väst tackats av efter avslutning på mentorsprojektet Näktergalen. Ayhan Sofian Baroud är en av eleverna som stolt visar upp sitt diplom. Idag har jag fått en näktergalningsfågel och jag har fått en diplom. Ayhan Baroud har som elev deltagit i mentorsvenskheten Näktargalen från oktober 2020 till maj 2021. Totalt har 12 elever och 10 mentorer deltagit i den första upplagan av projektet Näktergalen. Martin Hellström, rektor på Högskolan Väst, är mer än nöjd. Och idén är ju egentligen att barnen i skolan ska träffa personer som är vuxna och som har erfarenhet från högskolan. Så att man kan prata om olika saker i livet och kanske också hur det är på en högskola. Nu ska vi se. Ska du ta med hem till syrran också? Mm. Eleven Hanin Al-Hayar är jättenöjd med sin mentor Sara Buxbaum som får ta emot näktergal, intyg och diplom av Erika Mattsson. Vi hade kul med henne för att hon har varit så snäll. Vad glad jag blir, tack så mycket. Och så här säger Sara Buxbaum. Avsked är ju alltid tråkigt, men vi har två saker kvar som jag har lovat att vi ska göra och det är att vi ska åka och rida. Och vi ska även ut på en längre cykeltur med fika i solen. Och medan barnen fikar på skolgården hör du biträdande rektor Erika Mattsson igen. För eleverna, framförallt för de enskilda eleverna, så har det varit oerhört betydelsefullt. Det har, de gångerna de ska träffa sina mentorer så har det strålat genom varje por på de här eleverna. Smakar det bra? Till höstterminen 2021 startar den andra omgången av det femåriga Näktergalsprojektet, berättar Erika Mattsson. Vi hoppas ju att vi till nästa år ska kunna rekrytera ännu fler barn och få med läxhoppsskolan i projektet. Då är målet att 30 mentorspar ska ingå i projektet tillsammans med fler skolor. För att sporra barn och elever att läsa vidare också. Eleverna i Ham, Sofian Baroud, avslutar. Jag ska studera till att bli en militär. Och jag ska vara militär här i Sverige. Och Martin Hellström lyfter sina händer efter avslutad ceremoni. Applåder. Inslaget avslutas med att visa loggan för Näktergalen och Högskolan Väst.